Husarområdet är området vid Rönnowska skolan. Det kallas så eftersom att det en gång i tiden fanns ett husarregemente med soldater, hästar och stall här. Många av byggnaderna från den tiden finns kvar. Tanken är att bevara både dem och den gamla kaserngården och att framtidens stadsområde ska präglas av den gamla strukturen. Vår tanke är att utveckla området kring Campus Helsingborg till en stadsdel där det finns människor alla tider på dygnet. Här finns redan Campus Helsingborg, IKEA och företagshotellet Mindpark. Vi planerar för ytterligare kontor, utbildningslokaler och butiker. Kanske blir det också bostäder här?